Hej och välkomna till en helt ny video. Idag ska jag visa hur man löser en 4x4 med de här mittenlagarna. Men om ni ska kunna lösa den här fyran så ska ni, måste ni veta hur man löser en 3x3. Så det kan vara bra att ni vet hur man löser en 3x3 innan du sätter igång med den här. Så det första steget är såklart att blanda det här, så vi gör det. Blanda kuben så här. Så, just att blandat, kan vi blanda lite mer. Så, när jag har blandat den så är det första steget. Så ska ni då göra en sån här helt vit sida i själva mitten. Och då brukar jag börja med vit. Så vi ser så över den en där. Här har vi de andra. Vi river upp dem. De kommer dit. Så, den är höger drag serien konsivariant och jag kan förklara lite bättre. Så, jag börjar med vit sida. Då kan vi kolla. Här har vi en vit bit. Kan vi vrida så, så och så. Blir det en linje. Och sen ska vi en till. Här har vi en och där har vi en. Då gör vi så här. Och vrider dit. Så nu har vi att man sitter fel. Då gör ni så den här linjen är på den som är längst upp. Sen vrider den upp, vrider två gånger och vrider ner igen. Den dit. Kan jag vrida den så. Så. Och så vrider vi så och upp igen. Nu är den här. Kan vi vrida så. Så kan vi vrida. Och så vrider vi tillbaka. Nu har vi en linje. Då kan vi inte vrida upp den så. Då måste vi vrida så och vrida upp den. Så öva så du kan det. Några gånger kanske. Sen går vi över till den andra sidan. Och då får du kolla. Vad vit är motsatt på. Vit är alltid mitt mot gul sida. Då vet vi att den gula sidan ska vara här. Då kan vi kolla, här har vi vita sidan och här ska den gula sidan vara. Då kan vi vrida ner den. Och om ni har så här kan vi vrida ner den. Så du har 80 grader och vrida tillbaka. För då faktiskt den här är fortfarande kvar. Här kan vi vrida så, kommer dit, vrider så, sen dit. Nu har vi en linje, kan vi göra så den är lodrätt. Sen vrider upp den, dit, var står vi först att den här, så vrider vi två gånger och vrider ner den. Då kollar vi, här har vi en, vrider vi den, kommer hit. Och vrider så vi kan vrida den så att det matchar. Sen när vi vrider upp den, då har vi ingen tom bit här. Så då får ni göra så här så det blir linje mot linje. Sen gör du det upp, vrider två gånger och ner. Då har du en, två sidor lösta. Då kan du kolla. Vit. Gul.
när den sitter rätt. Sen, nu kan vi börja med vilken färg vi vill. Sen så har vi en linje med orange. Då börjar jag med orange. Då ska den vara lodrätt. Och kolla, här kan vi ju... Där kan vi inte rida upp. Så kan vi rida upp. Och då rider vi så jag blir så här. Alltså en prick mot linje. Sen gör vi den algoritmen. Nu har vi en bit kvar. Kan vi göra samma sak. Upp. Rider två gånger och ner igen. Sen gör vi så. Sen gör vi så. Upp. Så. Så har vi en linje här och en linje där. Kan vi rida så. Sen ner. Då har vi gjort tre sidor. Nu ska vi se. Här har vi ju redan en linje. Och här har vi till och med en linje. Så vi rider så de ligger så. Fast där ska jag vara kvar då. Då gör vi samma sak som innan. Upp. Eller nej. Så här att linje ska vara mot linje när det är en bit kvar. Så är det upp. Rider två gånger. Så har du gjort en sida, två sidor, tre sidor och fyra sidor. Här har vi två. Och de ska matchas ihop. Och när ni har en bit kvar, då behöver ni inte ens tänka på den här. För när det är rätt så blir alla på rätt håll. Då gör vi så att det blir linje mot linje. Då är det upp. Vid två gånger och ner. Så nu har vi gjort en sida, två sidor, tre sidor, fyra sidor, fem sidor och sex sidor. Nu ska ni kolla om alla ligger rätt. Så nu kollar jag på en vanlig 3x3. Då är det vit, orange. Då kollar ni vad som är efter. Grön, den här är fel. Röd, det är rätt. Och sista är fel. Så då ska vi byta plats på den här. Då får vi göra så här. Vi vrider upp. Vi rullar 90 grader och vrider tillbaks. Gör ni? Kolla, vi linjer. Linje. Då vrider ni. Så här, då kan ni inte bara göra så här. Då måste ni ju göra så här. Och så vrider ni upp den två gånger. Så. Sen vrider vi ju så den blir en linje mot linje. Sen är det upp två gånger. Sen vrider ni här två gånger och ner två gånger. Då har vi alla rätt. Så då kan ni kolla. Lite special. Här har vi vit sida och orange sida. Grön, grön. Röd, röd. Och blå, blå. Och gul, gul. Så. Hoppas ni gillar den här videon. Med den andra videon där jag visar hur man gör det. Ja, så det här matchar. Och resten. Ja, det. Kanske resten. Då kan jag hoppas ni lärde er någonting. Glöm inte prenumerera, kommentera och som ni kanske la märke till så har jag köpt kuber från Kubos. Äntligen har jag gjort det. Och den här har jag gjort på skolan. Ja. Men jag hoppas ni
ni lära er någonting. Vi syns i nästa video. Hej då!